har det så här är hårdrock. Mega hårdrockar, eller? Du ser ju för fan inte klok ut. Du är Snyder. Och Joey Tempest i Europe. De har dig. Och så jävla mycket hårdrock som de är du. Därför är det fan svårt att slå dem du. Jag ser bra mycket mer hårdrock ut än du i alla fall. Ja, men de är ju jävla blyrockare för fan. Joey, han var inne på 80-talet. Alltså, riktig hårdrock, det är Axl Rose och Bruce Dickinson i Maiden. De har rakt hår. Alla som är hårdrockare har rakt hår. Om du skulle vara med oss får du rakt permanenta dig. Du är inte klok, Elor. Kostar skjorta det här ljus. Du är hysterisk som en gammal kärring. Det kan man ju inte snacka med. Kolla där! Vadå, vad fan snackar du om? Skrivit så allt det där om dig på busstationen, på torget och inför skylten till Svedala. Vad fan snackar du om? Det där, det står ju här med. Fy fan. Han är för fan galen. Fy fan. Jag visste det från början. Fy fan alltså. Och fy fan ligger du här och lipar som en jävla kärring. Fy fan. Jag mår illa. Nu springer jag skiten i luften!